Välkomna till Olja för blåbär. Idag är vi hemma hos Carl Lindström, en av grundarna till företaget CompostEra, som har utvecklat under många år en ny typ av toalett, kan man säga, en torrtoalett. Och nu står jag nere i din källare här, Carl, och du får jättegärna berätta lite grann om bakgrunden och idén till den här nya tekniken. Ja, bakgrunden var att faktiskt min far började att göra en komposteringstoalett på 1930-1940-talet. Och det var på grund av att vi bodde så nära vattnet och ville inte släppa ut någonting i badvattnet här. Så han byggde en komposteringsanläggning med en lång sluttande botten och kallade den för Clivus. Clivus betyder lutning på latin. Och den här anläggningen utvecklades så pass att den har faktiskt sålts i kanske cirka 5000 exemplar i Sverige. Och den var väldigt svår att installera på grund av sin storlek och sitt fotavtryck. Så att senare så har vi försökt att göra den lite mer hanterbar. Och jag fick ju möjlighet att göra mitt examensjobb på KTH på teknisk om termodynamiken i en komposteringsprocess. Och det var så det började. Och vi såg också då att man behövde inte ha någon lång sluttande botten för att komposten rörde inte på sig som det hade trott då att man skulle få fram färdig kompost. Det hände aldrig. Utan vad som är gott nog är att det krymper och krymper ganska dramatiskt under årens lopp. Sen har ju du varit under en längre tid, flera årtionden, boende i USA då. Det var under din tid på MIT som du här fortsatte utvecklingen, eller vad hände egentligen? Ja, det som hände var att jag jobbade först på Naturvårdsverket från 72 till 75, och då hade vi ett projekt där som skulle blanda avloppsslam med hushållsavfall och göra kompost av det, och som vi alla trodde så gick inte det, för att det var alldeles för mycket kemikalier och tungmetaller och andra problem med den här typen av avfall, därför att alla kastar ner det de vill bli av med och det blir inte någon bra kompost av det. Så att sen efter Naturvårdsverket så fick jag jobb på ambassaden i Washington i samband med då att det var väldigt stor aktivitet att bygga avloppsreningsverk, och Sverige var väl framme på den fronten, och vi hade behov av att byta ut erfarenheter med USA. Nu står vi ju nere i källaren och vi ser ingen toalett framför oss här. Den ska vi titta på alldeles snart. Men vad är det vi har framför oss här då? Ja, det här är själva processtanken, och den är ungefär 1,8 kubikmeter, och det är vad man kan räkna med behövas för att den här ska kunna gå i 40 år utan att man behöver ta ut någonting. Och det är ju liksom själva idén med långtidskompostering, att man isolerar och innesluter allt som kan ställa till problem i miljön vad det gäller bakterier och virus och så vidare. Så att på det här sättet så det är inte det att vi vill göra kompost i första hand, utan vi vill utnyttja komposteringsprocessen för att kunna isolera det här materialet under den långa tiden. Hur fungerar det här? Du kanske kan berätta lite mer. Ja, det här är ju då den processtanken som krymper fekalierna. Och det gör man genom att man startar upp det hela med en startbädd. Och det är ett material som är i stort sett torv och kutterspån. Och det här är det man använder i djurstallar för att hästar och framförallt hästar inte ska stå och få våta
fötter, utan att de har något som tar hand om fukten. Men det materialet är alldeles utmärkt för att starta upp den här processen, och då lägger man den här bädden så att urinen kommer att sippra igenom bädden väldigt långsamt, och det är där den bryts ner och blir till slut till nitrat, vilket ju är en känd desinfektionsmetod för mat. När du samlar in då, hur menar du då? Man gör det en eller två gånger per år, eller vad? Hur går det till? Ja, det samlas upp i en tank för att systemet ska vara slutet så att det inte släpper ut någonting, och man använder sig av den här slutprodukten manuellt i stort sett. Man sprider kring buskar och träd som man vill göda, eller om man vill ha det i trädgårdsland. Och då har man som sagt en process som gör att urinen blir luktfri och bakteriefri helt naturligt, bara genom att det får sippra igenom det här filtret. Och resten av fekalierna, det är som vi har sagt, det är bara för att isolera dem, för att det är de man inte vill ha ut i miljön. Och man, du sa att man, ja, det tar flera årtionden egentligen, ja, du behöver ta ut en fast, göra någon större operation här kan man säga. Men vad är det man behöver göra under ett år? Finns det någonting du måste tänka på med den här anläggningen? Nej, egentligen inte, utan man samlar ju upp vätskan, och i vårt fall vi använder den precis som vi skulle använda vilken kommersiell gödningsprodukt som helst. Det är bara det att den här är bättre på grund av att den har alla mikronärsalter. Det, hur stor den här tanken då ungefär? Är det? Den som kommer med i systemet är ungefär 200 liter. Och det ska räcka för fem familjer på 4-5 personer ungefär? Ja, okej. Okay. Då blir man ju naturligtvis nyfiken här, skillnaden mellan WC och det här systemet. Och, vad måste du göra för att installera en sån här anläggning, och vad finns det för underhållskostnader, och vad är för- och nackdelar helt enkelt med det här? Ja, underhållskostnader, om vi börjar där, det är ju en exoterm process, det vill säga den har sitt eget energiinnehåll för nedbrytningen. Så att när den väl installerar den här så behöver den ingen ytterligare energi eller ens skötsel, därför att den tar hand om sig själv i väldigt stor utsträckning. Och som sagt, får vi se skillnaden mellan ett WC. WC tar ju bort avfallet ut ur huset, och det är för att man misströstar i att kunna ta hand om avfallet på plats utan att det blir en massa olägenheter. Så att vi kan säga att vad som är revolutionerande är att man kan alltså behålla sina fekalier och toalettpapper i 40 år utan att det har några stötande problem. Nu står vi nere i en källare, men om vi tänker oss att man har en fastighet där man inte har en källare, helt enkelt en villa, för det här är väl i huvudsak till för villor och mindre fastigheter med inte så många plan, många våningar helt enkelt. Men om man inte har tillgång till en källare, hur kan man placera den här anläggningen då? Man kan sätta den i mark, och då kan man bygga ett så kallat burspråk i badrumsväggen så att man lägger toaletten ovanför, och det spelar ingen roll att den ligger kallt, för att det är långtidskomposteringens processutseende att det kan gå upp och ner i hastigheten, men till slut så är det liksom tiden som är avgörande. Man kan också sätta den naturligtvis på första planet och ha sin huvudsakliga toalett på andra våningen. Det är en möjlighet som arkitektoniskt är enkel att lösa. Vad man behöver i övrigt då, man behöver alltså inte vatten med det här systemet, det kommer man undan, och tömning behöver man göra väldigt sällan, som jag förstår efter 20-30 år kanske, för de fasta delarna då. Men man behöver en fläkt för att hålla det luktfritt och ventilera det här. Kanske kan berätta lite hur det fungerar? Ja, fläkten gör ju att man inte har någon lukt någonsin i varken
källaren eller i badrummet eller var en tanken finns eller var toaletten finns. Det är ju det som är skillnaden mellan en sån här toalett och ett WC. Den ventilerar bort all lukt hela tiden. Och den ventilerar hela badrummet genom toaletten. Fläkten behövs inte till 100%, men den är nödvändig på grund av att vi måste kunna garantera att det alltid är luktfritt. Ofta så om vi har strömavbrott så fungerar systemet på självdrag. Men inte alltid, och det är det som är kruxet. För att är det så att det här inte alltid sker när det är en familjetillställning eller någonting som gör att det blir väldigt obehagligt med lukt i huset, så går det naturligtvis inte. Så att fläkten är försäkringen som vi har att det alltid är luktfritt i huset. Men den kan göras med 12 volt och 1,6 watt. Och en solpanel, eller det kan göras med en kanalfläkt på vanligt nätenergi. Och då drar den ungefär 15 watt. Nu har du startat det här företaget Compostera då sedan 2007. Hur har utvecklingen varit på den svenska marknaden? Min första fråga och den andra frågan är, vet jag att du har haft projekt bland annat i Indien och även i USA. Så får gärna berätta lite grann. Ja, i USA så heter företaget fortfarande Clivus Multum och ägs av min före detta fru. Och där arbetar man huvudsakligen på nationalparker, stora anläggningar i ut med vägnätet och allmänna badstränder. Vi har anläggningar, flera anläggningar som har upp till 4-5 miljoner besökare per säsong. Så att det företaget fungerar bra i sig. Och när jag pensionerade mig 2008 ungefär, så bildades Compostera för att vi ville ta hand om den marknad som vi såg ute i skärgården här i Sverige. Som en naturlig marknad för den här processen, så att man inte behöver transportera någonting. Och så jag är fortfarande på utkik efter någon partnerskap som kan sköta affärsdelen. Vi har den tekniska kunskapen, så i Indien där har vi fått en möjlighet att arbeta i och med att indiska regeringen har beslutat att avsätta väldigt mycket medel för att framförallt få in toaletter i skolor. Men det är väl också, som jag har förstått det, en fråga om tillgång till vatten naturligtvis också på landsbygd och så. Jag var själv i Kalifornien nyss, och där var det ju väldigt tydligt att på såväl restauranger som längs vägar och så fick man mycket information om att de sparar väldigt mycket på vattnet. De måste helt enkelt. Så jag kan tänka mig, jag vet inte vad du tror, men det borde vara väldigt intressant i områden som har problem med tillgång till vatten. Så som Kalifornien eller var helst i världen vi är. Jo, absolut. Och det är väl det att det är en stor svänghjulseffekt på existerande teknologier alltid. Och att starta upp någonting nytt, var det än är någonstans, så är det svårt och tar tid och kostar pengar. Så att jag tror att om det fanns tid så skulle man definitivt lägga ner resurser på att försöka få in de här systemen i typ i Kalifornien. I Indien så är det, de har 15% av världens befolkning och kanske 4% av världens vatten, så de är också i en väldigt svår situation. Och den fokus de har satt på det hela är också att man måste kunna säkerställa toalettanvändning för kvinnor och barn. Och det är där det här med att ha en attraktiv toalett kommer in, därför att om man inte har det, då förläggs toaletten utanför byarna för att de inte vill ha det mitt i byn. Och det är den transportsträckan som det sker attacker på
på barn och kvinnor. Så att lösningen där är ju uppenbarligen att man gör de här toaletterna så attraktiva så att de får en plats, en given plats mitt i byn. Om man nu är intresserad av det här som jag själv är och kan tänka många är, man bor lite grann utanför staden och så, hur kan man få reda på mer om just den här tekniken? Kan man köpa den här färdiga anläggningen hos dig nu eller hur fungerar det? Ja, den finns att köpa färdigt. Det finns en compostera.se, Compostera med C. Så vad tror du, vilken är den del eller marknaden i Sverige som du tror har störst potential eller ser du någon speciellt område där? Jag tror att alla småhus som vill ha utsläppsfria system utan att göra någon förorening av varken Östersjön eller mark och grundvatten. Och den här anläggningen kanske har sin största styrka i just att det kan ingå i ett kretslopp. Att vi kan göra en central del i ett kretsloppstänkande som vi verkligen är ute efter. Och jag tänker ju naturligtvis på den väldigt aktuella frågan om flyktingar som vi har i Sverige nu. Vi har ju väldigt stor belastning på infrastrukturen som den är egentligen på många ställen i Sverige. Redan innan egentligen vi fick frågan om flyktingar som kom upp de senaste 2 åren ungefär. Och då borde det här systemet vara väldigt intressant som en avbelastning på det nuvarande systemet, ett komplement men också en väldigt viktig avbelastning där man kan alltså lokalt och på många fastigheter ha sådana här toaletter helt enkelt och gå ifrån det nuvarande så centraliserade systemet. Vad tror du om det? Vad tänker du där? Ur flera synpunkter. Dels så är det ju en situation där väldigt många människor kommer till Sverige med sina egna geografiskt specifika patogener. Man kommer in med olika typer av smitter som då naturligtvis finns framförallt i fekalierna. Så att kunna långtidskompostera det gör ju att man slipper spridning av den typen av avfall till, som då skulle komma in i miljön. Så att det är en aspekt. Det andra är ju att man slipper bygga avloppsreningsverk för de här byggnaderna som en del är väldigt temporära. Och framförallt behöver en möjlighet att kunna byggas upp snabbt och kanske tas ner snabbt också. Mm. Så att vi har pratat med en del husfabrikanter som gör attefallshus om att man ska kunna utrusta dem med sina egna toaletter och att man inte behöver några avlopp ifrån dem, att det är utsläppsfria system tvärs igenom. Det alltså, borde ju vara intressant som en kostnadsbesparing, det var det jag egentligen menade där, från kommunens sida, att just ha som komplement med det här. Just när vi har nuvarande system inte längre klarar av, avloppen har stora problem, många kommuner kan man läsa om, och det här borde ju vara som sagt en avlastning för det. Men också ur ett självförsörjningsperspektiv eller krisberedskap snarare, så borde det här kunna fungera. Vad tänker du där? Jo, och det är ju en situation där man måste kanske vara väldigt snabb med att komma upp med resurser som klarar överlevnad. Och vi har en plan för hur vi skulle kunna för flyktingläger som första leverans så skulle man leverera dricksvatten i de här svarta IBC-tankarna. Och när det vattnet är konsumerat så bygger man om dem relativt lätt till toaletter. Och då ska man ju ha med alla saker som behövs för den ombyggnaden. Och då har man liksom fått 2 funktioner av en leverans. Och det sista är att när toaletterna är fulla så kan man processa de här med hjälp av några filurer som heter soldatflugor som är väldigt effektiva på att göra jord av fekalier.
och på några veckor i stort sett. Men det måste ju liksom ske med övervakning och att man vet vad man gör, så att det inte bara släpps löst. Men det kan man göra och få en tredje funktion här, vilket är att man kan tillverka jord. I de här flyktinglägerna blir ju ofta betydligt långvariga, mer långvariga historier än vad man har tänkt sig från början. Så att kunna börja se till sin egen matförsörjning är också oerhört viktigt. Ja, det glömde jag kanske säga där. Att när jag menar kretslopp så menar jag naturligtvis att det här är ju, det som kommer ut ur den här anläggningen är faktiskt väldigt användbart i din egen trädgård. Ja. Och det är ju verkligen något som vi behöver inom jordbruket eller inom småskalig matproduktion. Ja, då har vi kommit upp till själva toaletten. Och den har vi framför oss då, den här komposterartoaletten som Carl ligger bakom här. Och då blir naturligtvis frågan, vad är det som skiljer en komposterartoalett och en WC? Ja, WC:et transporterar ju avfallet till någon annanstans. Och det är ju huvudmålet är att få ut avfallet ur huset. Och alltihopa bygger ju på att man misströstar helt enkelt med att kunna processa det här på platsen utan olägenheter. Men det är det vi vill visa här, att med en toalett som inte behöver spolas, därför att vattnet som används i ett WC är ju inte för att göra skålen ren huvudsakligen, utan vattenmängden är till för att transportera avfallet till ett reningsverk eller någon annanstans. Så att i vårt fall så behöver vi inte göra det, och då är det betydligt enklare att hålla rent i skålen på grund av att vi behöver inte ha den här chimären av att det är en ren porslinsyta som måste rengöras varje gång. Vi har alltså en svart insats i den här stolen som är matt svart. Vad som händer då är att man ser faktiskt ingenting av vad som är där nere. Och då har man liksom ingen anledning att spola en massa vatten. Därför att är det så att man har någon olyckshändelse och det blir något som syns, så tar man bort det helt enkelt med vatten och borste. Mm. Sen har ju du, det här är ju faktiskt, vad jag förstått, mycket bättre än en vanlig toalett. Inte bara en miljösynpunkt, utan även lukten då försvinner ju helt, vad jag förstått. Men också så har du en finurlig grej här i när man sätter sig ner. Du kanske kan berätta om det. Så komposterad toaletten har en uppvärmd sittring, vilket man kan tycka är lyx. Men det har faktiskt en funktion att lägga värmen där den gör mest nytta. Och det är ju att om det är kallt i badrummet så sitter man i varje fall varmt och skönt. Och det får vi med en låg vattslinga, en elslinga här. Och sen har vi LED-lampor som är i stort sett nattljus. Och vi experimenterar med hur mycket eller hur lite vi behöver för det. Men det är för att man ska hitta toan på natten utan att tända starkt ljus som man vaknar av.